Dukke ägg för dig. Jag dukke ägg för mig. Den skalar jättebra. Ja. Du har blivit duktig på det. Du visar mamma och pappa att du kan det. Du vet inte då. Oj, nu landar den. Hej, hej, samma tiden. Alla väl är lika mig. Då är det en andra. Boom. Tack. Okay. Det är hela tiden i min mun när den kollar. Hela min mun är full. Hej. Jag tycker då. Då håller jag mig och håller vänta på den. Hon kommer ut. Hon kommer ut. Hallå. Det var mor ägg. Det var mor ägg. Inte pappa ägg. Där kan vi få det.
Det är på lite. Pang. Lätt. Lätt.